Kay na study example po tol ok b so at den retalin yan malan punter na fem a ok fem ok a ok b ok negative 3 saknar ko verde. Det betyder så här att k är a definierad. När k är 0, det betyder att det finns k, men det är 0. Det lutar inte sig bara. Men när k är a definierad är en annan sak. Det kommer att se ut så här. K är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 2, 1. Den här, den betyder så här att den k är a definierad när x sub 2 minus x sub 1 är lika med 0. Så, spelar ingen roll vad som är för, finns där uppe. Ni kan välja vad som vad ni vill där uppe. Men det är viktigt att det var så här, x sub 2 minus x sub 1 är lika med 0. Ska vi titta. Så vi börjar med a minus negativ 3. Börjar vi där. Och sen har vi 5 minus b. Så har vi a plus 3 genom 5 minus b. Och det skulle vara den här är lika med 0. Så har vi 5 minus b är lika med 0. Så plus b där plus b. Det måste vara b är lika med 5. Så det måste vara b är lika med 5. A får ni välja vad ni vill. För att inte dubbel fel om man säger så. Så undviker vi 0 genom 0. Så om vi säger så att a plus 3 är lika med, är inte lika med 0. Så undviker vi, det går bra också naturligtvis, då får exakt samma, k är a definierad, men det blir inte så snyggt om man säger så. Negativ 3. Så undvik gärna negativ 3. Men alla andra tal funkar för att undvika den här 0 genom 0. Okay.